Hallå, det blir en video till. Det här kommer 2275, eller något som liknar uppgift 2275. Det är inte uppgift 2275 förstås. Här har vi en ekvation, x kvadrat minus 3x plus 3 lika med 0. Och vi har ett förslag på ett x-värde här, egentligen 2 gånger x. 2 gånger x ska vara lika med 2 gånger 3 halva plus roten ur 3 i genom 2. Och vi ska visa att det här x-värdet som det här anger då uppfyller den här ekvationen. Och då ska vi se. Vi kan ju börja med att dividera bort den här tvåan på båda ställen. Genom två, genom två, så slipper vi det. Och då ska vi se vad vi får här då. X kvadrat minus 3x plus 3. Och det man gör är att man skickar in helt enkelt vad x är för någonting. Och så får vi se vad det blir. Ja, man skulle ju också kunna, och det kanske är snabbare faktiskt, se vad vi får för lösningar med PQ-formen på den här. Det lär vara en snabbare lösning. Jag gör det. Jag gör två olika metoder. Vi ska se här. Metod 1. Metod 1. PQ. PQ. Ekvationen ger oss det här då. Ekvationen ger. Den ger. Att x skulle vara lika med någonting i stil med minus hälften av det som står här. Så minus, minus 3 genom 2. Plus minus roten ur. Hälften av det som står här, eller samma sak som står här innan i kvadrat. Så vi får vad då 9 fjärdedelar. Minus det som står här, minus 3. Och det här förenklar vi till, här har vi då minus minus, det blir plus, och vi har 3 halva. Jag föredrar oftast bråk framför decimaltal, det är lätt att hålla dem exakta. Plus minus roten ur 3, och här har vi 9 fjärdedelar. Jag tänker göra om 3 här till fjärdedelar också. Så vi har 9 minus 12 fjärdedelar. Och det här är ju samma sak som 3 halva plus minus. Och här kommer jag bryta ut den här halvan också. Här har vi nämligen, nu ska vi se, jag kan markera den här fyran. Oj, det var en ful pil. Den här fyran är samma sak som 2 i kvadrat. Och då kan jag plocka ut den här. Får se, jag kanske gör kvadrat här. Nu är det dags för lunch, så blir det bara den här för den ena genomgången. Jag kan plocka ut den så jag får en halva. Det är egentligen ett genom roten ur 4 som jag bryter ut, så det blir en halv. Gånger roten ur 9 minus 12, det är minus 3. Och här kan vi se att det här liknar väldigt mycket här. Roten ur 3 i genom 2. Här har vi den här halvan. Så vi kan dra slutsatsen att x lika med 3 halva. Plus, om vi bara kollar på igen här. Plus roten ur 3 i genom 2. Löser ekvationen. Grymt. Och det var det. Jag kan ju ta och rama in det här. Ja, varför inte? Vi ramar in det. Gud vad fint det blir. Så. Äsch, miss. Ulla här bakom. Hjälp. Ulla frågade om jag inte minus får med. Det kan den få, men uppgiften var bara att visa att den här. Det är en bra fråga. Uppgiften var bara att visa att det här x-värdet löser ekvationen. Så det räcker för oss att visa att det här 3 halva plus roten ur 3 i genom 2 löser ekvationen. Den andra metoden som jag inte kommer gå igenom nu skulle vara att sätta in x lika med det här i ekvationen. Så att vi tar 3 halva plus roten ur 3 i genom 2 i kvadrat först. Sen drar vi bort 3 gånger 3 halva plus roten ur 3 i genom 2 och sen lägger vi till 3.
Och då ska det banne mig bli noll om den här ekvationen stämmer. Och det är jag rätt säker på att det blir. Men det lämnas som uppgift till den intresserade studenten. Hoppas du har haft kul i den här videon också. Vi ses en annan gång. Hej!